Okej, nästa där. Två linjer L och M skär varandra på y-axeln. Linjen L här, ekvationen y är lika med 4 minus 0,5x. Linje M är parallell med linjen y är lika med 2 minus x. Bestäm ekvationen, m:s ekvationen. Ska vi titta. Parallell, så det måste vara m, alltså y är lika med negativ 1x. X plus m. Vi ska leta efter m. Därför den skulle skär varandra i y-axeln. Så det betyder m på l är ju 4. Och de ska ha samma m-värde. Så har vi y är lika med negativ x addera med 4. Så det m:s ekvation är y är lika med negativ x plus 4. Jag skulle kunna berätta till er att den börjar här. 4 där till exempel. Och det är också den här m. Det börjar där också. De ska skära varandra i y-axeln. Mm.